Per Frick igen. Återigen Alberis da Silva rakt i ryggen nära honom hela tiden. Samtidigt som Elfsborg gör den här möjligheten och det är ett fantastiskt mål. Och det får vi faktiskt signera Simon Lundevall för den prestationen och hur han får in bollen till, jag tror att det är Viktor Claesson som smäller in sitt femte mål för säsongen. Viktor Claesson, ja, precis framför Gulliganerna så gör man 1-0 och det kommer i den 30:e minuten. Kolla Simon Lundevall här. Assist nummer 10, Simon Lundevall och målskytt nummer 16, Viktor Claesson. Ja, inga som helst krusiduller för Claesson som när samtliga Åtvidabergsspelare tittar på bollen så är det ingen som följer upp och ser att Viktor Claesson finns.